Hej och välkommen, det här är nyheter från VK. Tårar, skratt och chock. Igår var det miljonfest på Skeppsbron i Umeå där hela 25 vännersbor blev miljonärer. Med en högsta vinst på nära 25 miljoner kronor. VK besökte idag Vännäs för att prata med vinnarna både i Penglund och Långsjö som nu planerar resor, exempelvis till Skottland och med Hurtigruten, och att skänka till barn och barnbarnen. Alltså man tror ännu inte att det är sant. Jag sov ett dåligt, jag var uppe och strök klockan 2 i natt. Vad händer när man får reda på att man har vunnit så mycket pengar? Ja, då skriker man rätt ut. Det blev faktiskt då. Jag trodde inte jag skulle göra det, men man gör det. Vi ska borra bergvärme här där vi bor och lägga nytt tak på huset. Sen får vi se. Det är så mycket pengar man måste tänka efter och planera och se hur man ska göra med dem. Nu har mäklare i Umeå siat om bostadsmarknaden 2017. Men några prissänkningar tror de inte på, utan precis tvärtom. Trots införandet av amorteringskravet förra året. Och högst prisökning tror mäklarna att det kommer att bli utanför stan. Mer om det här på vk.se. Ikväll möter Björklöven Almtuna borta. Löven ligger just nu 12 i tabellen och är också det lag som släppt in flest mål under säsongen. Och frågan är nu hur laget ska vända den negativa trenden. Allt om kvällens match får du i nedsläpp. Nu tackar jag för mig. Ha det bra!